Den här videon kan innehålla jävligt fult språk. Hej och välkomna. Oj, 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 det är natt. Det är här i via... det är bra att man kan prata, i alla fall. Hej. Vi är fortfarande små. Det ska vi vara. Oroa er inte. Jag har inte gjort något fel. Det är inte fel på spelet. Det är inte fel på mig. Jag ville gå in här nämligen och göra en grej. Vi ska spela ett spel nu när vi har The Lens of Truth, eller Eye of Truth. Vad heter det? Heter det Lens eller Eye of Truth? Lens of Truth. Vad är Eye of Truth då? Nej, jag vet inte ens om det finns. Skitsamma. Vi ska spela ett spel. Open the chest and surprise. If you find a key inside, you'll be able to advance left or right. Try your luck. 10 rupees to play. Do you want to try it? Yeah, I wanna. Det här kan man ju spela också när man inte har Lens of Truth. Men det är förstås mycket svårare. Man bara, åh fan, det är 50-50. Vilken ska jag välja? Ha! Lens of Truth. Det är ju perfekt. Då kan vi bara gå igenom. Jag tror att det är en heart piece i slutet av hela skiten. Jag är osäker. Jag har ingen aning. Men jag tror det. Nu är det ju egentligen bara att gå igenom allting, för vi har den här jävla coola grejen. Det är ju bara varannan. Det hade ju inte varit så svårt att hitta vägen fram. Får se. Jo, det är fortfarande varannan. Det har varit 4 rum nu, om jag kommer ihåg rätt. Och alla har varit varannan. Så, fast folk tänker väl inte att det ska vara så lätt. Fast nu var det inte varannan, eller var det det? Jag kommer inte ihåg. Nej, nu var det nog inte varannan. Så den här var inte varannan, den bara fuckade upp i slutet. Ja, det hade varit svårt faktiskt utan The Lens of Truth. Nu ska vi se vad vi får. Jag tror att det är en heart piece. Fuck yeah. Winner! You cut a piece of heart. Piece of heart heter det, inte heart piece. Motherfucker. Nu ska vi se hur många heart pieces, eller piece of hearts vi har. En. Just det, vi fick ju en ny... En full ganska nyligen. Och nu måste man gå tillbaka hela vägen. Så är det svårt. Är det svårt? Det är jobbigt bara. Fan, varför gör ni sånt med allihopa? Taskigt. Så jävla taskigt, ja. Så jävla, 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 jävla taskigt. Så jävla, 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 jävla taskigt. Så jävla, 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 jävla taskigt. Så jävla taskigt, ja. Okej, nu ska vi faktiskt bli stora igen, för det har vi ju inte varit på ett tag. Inte hela förra episoden, och inte hela förra heller. Eller jo, ett par sekunder där i början, i avsnitt 41. Men, who the hell cares? Nu ska vi äntligen bli stora igen, och vi ska bort mot The Shadow Temple. Ghosts and stuff. Ni vet... Ja, bra. Okej, nu ska vi se om vi kan dra upp den här. Det kan vi, för att vi är ju fan starka. Eller hur? Ja, det visste jag väl. Nu ska vi se. Link blir stor på en sekund. Reser du fram i tiden? 7 år, kanske? Ja, och byter kläder också. That's good. Jag gillar det med dig, Link. Att du byter kläder. Bam, bam, bam. Jag gillar mitt Goron Sword bättre än mitt andra äckliga svärd. Det är bra. Nu ska vi se om vi kan spela oss till att flyga bort iväg till dit bort. Ja, dit vi ska i alla fall. Tralalalala. Trala, trala, la, la, la. Välkomna! Vi är i graveyarden. Och ner hit är Shadow Temple by Boy. Yeah. Och det kan vara lite klurigt att komma på vad man fan ska göra här om man är dum som jag är. Och jag bara, fan, jag behöver en stick. Men vad, hur ska jag elda på den? Ja, fan, jag vet inte. Sen kommer jag ju på det bästa. Det är ju bara att... Fucking, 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 fucking,
Det är bara att ta fram mitt mixtape. Och elda på, helt enkelt. Så kommer vi in i Shadow Temple. Och jag är lite osäker på vad jag ska göra här inne. Så bear with me now. Vi tar i alla fall fram den här, så kan vi flyga dit bort. The Eye of Truth. Just det, den kan vi ta fram. Det är ju bra, för det den behöver vi ganska mycket i det här templet. Kan byta plats med skorna. Ska vi se. Vissa här har ingen huvud. Det är bara den här som har ett huvud. Vilket betyder någonting. Jag har ingen aning. Jag har ingen aning. Alls faktiskt. Men jag tror att vi ska gå in här först. Så ska vi se. Jag tror faktiskt att det bara är det här templet kvar. Och sen är det till. Och sen är det Ganon. Motherfucker. Så det är ju nog bra, tror jag. Då kan man gå igenom här också. Sen ska det finnas någon bra vägg här att gå igenom också. Här till exempel. Kan vi slå sönder lite saker. Shadow Temple, here's Gatoron, blablabla. Okej, fuck you, jag bryr mig inte. What is hidden? I don't know. Ska vi se. Dö. Oj, jävlar. Dö. Kan man gå igenom något mer här någonstans? Jag kommer inte ihåg riktigt vad jag ska göra. Var det här jag kom ifrån? Nej, det var det väl inte. Jo, nej, det var det inte. Åh, oh, nej. Vi möter dig igen, motherfucker. Tur att vi har vårt Goron Sword, för den bör ju kunna dela ut lite mer damage än förr. Så det här borde vara över ganska snabbt, tror jag. Kom igen, kom igen, kom igen. Oj, jag kan mörda hans armar också. Det är bra, I guess. Kommer du igen här? Jag lurar upp dig, va? Dö. Jaha, du bara... Nej, jag vill inte. Oj då. Ska man döda alla hans händer också? Wow! Ja, de kommer upp igen. Ja, men då spelar det ingen roll. Det är lite konstigt hur det här funkar. Jag vet inte hur hans fysik fungerar riktigt. Så ja, äntligen dog han. Om det typ så sticker ner massa händer under hans kropp som bara sticker upp i marken sen. Nej, jag tycker om den här fienden. Men jag hatar den samtidigt också. Ska vi se, vad är det vi hittar här inne? Jag kommer inte ihåg. Oj, just det. Våra hover boots. Eller hover boots. Hover tror jag det är, va? You can even use these to walk for short periods where there is no solid ground. Be brave and trust in the boots. I'm trusting boobs instead. Jag kom precis på en grej som jag glömde göra, som jag hade tänkt göra innan vi gick in i det här templet. Och det var att hämta en viss heartpiece. Och den... Jag kommer glömma bort den om jag inte gör det nu. Oj shit, det där var inte tanken. Alls, faktiskt. Så jag tar mig dit nu och kommer tillbaka hit sen. Okej, okay, jag gick fel. Men det gör inget. Tror jag. Vad är tanken här då? Nu tar mig... Okej, okay, jag måste mörda den här jäveln. Jag gick in i ett rum där jag inte kommer ut nu. Och jag måste mörda alla fiender. Så det är ju en grej. Och var den andra fienden där? Så, bra. Nu borde jag få en kista. Ge mig en kista. Och det verkar vara en stor kista också. Det är ju bra. Då kan vi se vad vi kan ta här då. Tralalalalala. Det måste ju vara kompassen eller kartan. Och det är... Kartan. Det är bra. Nu ska jag ta mig till dit jag tänkte. Gretler, it's so hot in here. We shouldn't stay here too long. Jag hade bara tänkt gå på den här grejen. Och försöka hoppa av vid rätt ställe. Där ja, perfekt. Så får vi a piece of heart. Det var egentligen bara det jag ville. Och sen tror jag att man kanske kan gå åt ett håll också, som är bra. Ska vi se här om vi kan åka, vad vi mer kan åka någonstans. Om vi kan åka till det andra stället också. För jag vet att det finns en heart piece där nere. Om vi åker ett varv till kanske. Så kanske testa det. Så gör vi en.
Ska vi se här om jag kan hoppa av där borta. Och kanske hoppa ner så här. Ja, det borde gå va? Ska vi se. Jag har lite tid på mig. ta det lugnt här Filip. Det går bra. Kom igen nu. Du tar du in där. Bra, get in there. Det där funkade ju bra. Då har vi en till sån. Nu behöver vi bara en till för att få ännu ett hjärta. Så det är bra, nu åker vi tillbaka till The Shadow Temple. Och då var vi tillbaka i The Shadow Temple. Och jag tycker att det får bli en liten halvkort episod det här avsnittet. Så fortsätter vi härifrån nästa gång. Ses då. Hej.